Vad är nyckeln till att Sverige är världsmästare? Nyckeln, den där bredden tror jag. Sen är den här grabben ett så jävla kung alltså. Som går utan tröja, hur kommer det sig? Nej, jag var tvungen att ge bort den. Men är det alltså. Det funkar också? Eller? Absolut, det gör det. Jag har ju en annan också, borta stället. Det var ju många som snackade om att du skulle göra 6 mål idag här, men det blev inte så. Nej, det blev en assist. Får jag vara nöjd med alltså. Men hur känns det då? Det går inte att beskriva, så det är bästa dagen i mitt liv liksom. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Står du med en guldmålvakt? Ja, det är det. Andra guldet här på en knapp månad. Vilket smakar bäst? Jag vet inte. Båda två. Det slår ungefär lika högt. Hur känns det nu då? Ja, nu är det bara en jävla lättnad och mycket glädje. Här är ju inte Albin Sjögren med lång tå. Nej, utsatt på den där nu. Där var du snabb. Ja, det är inte så snyggt att ha snabb på sig. Va? Men du bjuder på det en dag, sådär. Allt för VM-guld. Vilken frisör går hos? Ja, det är den som är ledig. Du, berätta känslorna nu då. Det är svårt att beskriva. Jag var så hungrig på ett VM-guld för jag har ett silver. Och jag har aldrig haft sina känslor i den största matchen i mitt liv. Och det är otroligt skönt att vinna. Tjena! Tja! Hur känns det? Ja, det är helt sjukt. Alltså. Det är fan. Alla känslor bara sprängs. Man är helt, är det helt galet. Det är så jävla stort så det är helt sjukt. Alltså. Jag antar att du har väntat lite på att få ta emot den där. Åh herregud, ja. Herregud. Jag låg hela natten och bara shit, jag var så nervös och bara tänkte på den här stunden hela tiden. Sen när man väl får gå fram och höja den här bucklan, alltså det är enormt. Det har aldrig varit med om större. Du börjar bli van med intervjuer. Ja, nästan på. Du, och målskytt igen. Ja, visst är det sjukt. Jag tror att det var jävligt kul. Fick en bra boll av Tobbe och bara slå och veva och för allt man är värd. Men du, är du överraskad själv? Över vad? Att du gör ju mål. Det händer ibland att jag får in någon boll. Inte jätteöverraskad. Vad är det som gör att ni är bäst i världen? För att vi är ett lag. Vi gör allt för andra och jag tror inte det är någon kan ta sig från oss där. Många historier runt det här laget, allting som man har fått jobba med, och givetvis finns det ju en press att vinna guld också när vi är i Sverige, som jag tycker vi ska ha, men grabbarna är fantastiska. Vi levererar verkligen. Ja, vi står här med Anders Anton Jonsson. Hur känns det? Mycket bra, underbart. Hur var din uppgift i landslaget varit? Jag har försökt hålla koll på motståndarna så att du ska lättare kunna komma till målchanser. Känner du att du har lyckats? Ibland. Hur gick det att scouta Slovakien? Det gick så där, bakbralla på den. Ja, du får en läxa där till nästa gång. Faktiskt, det måste scoutas bättre. Jag måste kolla dem mycket hårdare. Jag måste flyga ner till Slovakien nästa gång. Han står här med Fredrik Gustafsson, hur känns det? Ja, det är helt underbart, helt underbart. Vad är dina första tankar? Ja, jag vet inte, det är så jävla skönt. Jag tror inte man har fattat än hur stort det är, men det kommer nog skönt. Du är ganska blöt nu. Ja, kan man säga. Det är lätt varmt. Vad är den skönaste duschen du har gjort? Vad sa du? Är det den skönaste duschen du har gjort? Ja, absolut. Det är varmt. Varenda dropp av vatten. Vad beskriver känslan? Ja, det går inte att beskriva. Det är helt underbart. Det största man kan vara med om som ungdom. Det är helt otroligt alltså. Och den där bucklan där då? Ja, den är... Den är rätt fin om man säger så. Det är inget fel att ha den i Sverige. Hur känns det nu? Nej, det är helt underbart. Jag kan inte beskriva det. Det största upplevelsen i mitt liv. Det är så jävla skön! Och den där bucklan som står här, har du längtat efter den? Ja, helt otroligt. Vi har tränat i ett år nu och har haft ett mål. Vi ska nå en jävla bucklan och nu är den här. Det är så otroligt jävla skönt. Och du ser hur snygg den är också. Det är så jävla skönt. Nu kan du flytta till Göteborg med gott samvete, jag vill säga. Ja, exakt. Nu är det bara att ladda om dit och nu kan man vara glad och börja om något nytt. Det är så jävla skönt att avsluta på det sättet.